Dags att prata lite pads också. Man måste ju sitta fast i brädan på något sätt. Vi har Nash Apex. En riktigt bekväm twin tip binding. Som är fullt justerbar, flera storlekar, utbytbar dämpning, hela kittet. Kanonbra bindning. Den är så populär världen över att Nash säljer ungefär 40% fler Apex-bindningar än vad de säljer totalt av twin tips. Så många som kör andra märken på twin tips kör ändå Nash-padsen, för de är så sköna. De kommer med utbytbar hälldämpning. Så man kan bara plocka ur den mjuka och sätta i den hårda. Eller tvärtom. Så att det passar, så det känns bra när man kör. Superenkelt att göra. Fyra stycken justerpunkter med ordentliga sätt att dra, ta tag i dem. Så det går även att justera på vattnet med handskar på. Går att justera hur långt fram eller hur långt bak padden ska sitta med de här spåren. Och de passar på i princip alla brädor på marknaden. Inline inserts, offset inserts spelar ingen roll, passar på både och. Nash Apex, kanon twin tip binding.